sand. Ja, vad fan hände där? Har du bråkat? Vart ska jag sätta den upp i hand? Eller dra ner kedjan och sätter den så. Är ni ovänner eller du hos alla nu eller? Nej, tror inte. Kan jag dra på någon? Jag bad om ursäkt i alla fall. Jag gjorde ingenting, det var det som var det roliga. Men ändå bad om ursäkt. Ja, men jag sa bara att det inte var jag. Det var inte jag. Vad är det för frågor då innan? Jag gillar inte sånt här, så åker jag på det hela tiden. Så säger du aldrig till mig. Nej, men då är det ju ingen sån här. Och sån här. Varför är det jobbigt att svara på frågor in i kamera? Du säger ju samma saker ändå liksom. Ja, men ändå, varför? Ja, det är alltid klyschor. Ja, det gör vi. Din han som skyddar dig på Twitter då? Ja, ja, fan. Hur beskriver du? Vi är kompisar, vi följer varandra på Insta och allting. Är det bra att ha media så nära in på sig då? Ska man inte ha lite distans liksom? Jag vet inte. Har man distans till någonting här? Nej, så är det inte. Hur känns det inför den här intervjun nu då? Ja, åt helvete. Nej, men vad är det för frågor då? Ja, men vi pratar om försäsongen. Jaha. Hur det har gått, hur det känns. Och så pratar vi lite om hur det går imorgon. Ja. Ja. Är du redo? Ja, lika bra. Pontus Näsén. Ja. Yeah. Hur är läget? Det är bra. Ja. Det är bra. Precis avslutat träning inför Rögle imorgon. Ja. Yeah. Hur är känslan inför matchen? Det känns bra. Tycker vi hade en bra träning idag. Bra grejer. 5-5 och lite bra PK och PP. Mm, gött. Du gjorde en liten session bort från laget förra säsongen, men nu är du tillbaka här i stan. Du har kanske till och med spenderat lite av sommaren här. Hur har det varit under sommaren och nu under försäsongen? Jag tycker det har varit en bra sommar. Bra sommarfys. Bra häng med gubbarna i hallen och bra fystränare, så kört på bra tycker jag. Ja. Så jag har varit här alla veckor förutom tre då typ. Ja. Ja. Det är väldigt många nya i laget, vilket ställer ju krav på er som ändå har varit här tidigare liksom i laget. Hur känns den nya gruppen? För det får man ändå kalla att det är... Jag tycker det känns bra, gruppen. Jag tycker den känns bättre i år än förra året. Ja. Bättre sammanhållning. Ja. Hur bygger man sammanhållning? Ni har inte känt varandra så jättelänge egentligen. Men jag tror det gjorde mycket med Gotlandsresan och sådär också. Nära in på varandra. Så att det är väl typ så man bygger det. Och sen så är vi här varje dag ihop och så man lär känna varandra sen under sommaren. Men de nya spelarna som kom efter sommaren till isen. De också kom in bra tycker jag. Ja. Så att det, jag tycker det bara flyter på. Ja. Sen är det ingen hemlighet att Oskarshamn är en väldigt liten stad och det finns inte så mycket annat att göra än att spela hockey och hänga med grabbarna. Liksom. Nej, så är det. Ja. Jag har kollat på lite träningen här nu och du har fått ganska mycket tid i PP, även på matcherna. Mm. Är det en roll du trivs i? Ja, men det tycker jag. Jag gillar att spela PP. Tycker det är kul. Det känns som att du har gjort väldigt mycket framsteg om man ser till tidigare säsonger. Ja, men det tycker jag. Lite mer självförtroende också där. Ja. Och bättre förtroende. Så. Men hur bygger man självförtroende? För att det är ändå du som är sista man på puck. Ja, men jag får ju självförtroende av att jag får chansen att våga. Så att då blir det lättare att bygga självförtroende. Ja. Jag vet att Jeff har kommit in som lite stöd för backarna. Mm. Eller har mycket fokus på i backar. Hur beskriver du relationen med... Nej, jag tycker Jeff är bra. Han kör mycket video, säger till det han tycker och visar. Och jag tycker han är bra. Ja. Imorgon så har vi sista försäsongsmatchen, vad vi vet. Vad blir viktigt i sånt genrep som det ändå blir inför? Ja, gå ut och släppa loss och sätta det vi har tränat på och spela vårt spel. Mm. Kan du beskriva vad vårt spel är? Spela in i mitten. Nej, men sätta vårt spelsystem och spela in i mitten och gapa upp och... Men ha bra fart, bra pucktempo. Mm. Det låter som ett spelsystem som ändå gynnar eller gör självförtroendet bättre. Men det tycker jag. Ja. Det är bra fart och man har lättare att hänga med i anfall och sånt där. Hela femman och istället för att spela back bakom mål och sådär. Mm. Så det. Hur många PP-mål gör du imorgon då? Ja, förhoppningsvis ett. Ett? Bra. Ja. Tack så mycket. Fan, jag gillar inte sånt här. Men,